Okej. Till fots. Inte till hästs. Hästs. Du ska hit till Morland. Okej. Yes, och så okej. Är kartan M? Ja. Det är jag. Okej. Okay. Då trycker du liksom fler. Ja. Du är inte ovan med att spela, så det är liksom... För fan! Du har inte... Jag tänker bara på dig med när du gör så. Ja, just det, för jag gjorde rösten till en demonkille i Monster Pro. Okej, fem ord. Öppensinnad. Oj. För det beskrev jag om innan. Du behöver inte ta vägen. Okej. Okay. Det kanske är lättare för dig att hitta dem. Hur hoppar jag? Space. Oj, vad händer det? Förlåt, jag dödade din häst. Nej! Fort pinta, ja. Det är ja. Varför sa jag fem? Du är god. Du är god. Jag är god. Alltså så de menar det småländska go liksom. Ja. Är du god? Är du god eller? Är du god eller? Fast det är ju göteborgska. Ja. Jag tycker det är lite småländskt mig. Om folk kommer fram och pratar med mig så... det är jäkligt stelt. Ska jag bara... Grejen är att jag har fått en chattban i det här spelet. Ja. Chattban, man får inte skriva i chatten. Vad sjutton skrev du då? Är jag framme nu? Ja, in där. Jag försöker komma på fler ord med det. Kolla! Kevin hit! Eller du säger ju Kevin på Nordic så. Ja, och du har sagt mitt namn flera gånger så det spelar ingen roll längre. Okej, då ska du få göra en bana. Du ska alltså levla hästen. Som är max level, okej. Okay. Ja, alltså det går ju fortfarande på så här bättre tid. Man får pengar varje gång man gör. Okej. Så du ska där. Jag pekar för honom, utan det är inte liksom att... jag vet att ni inte ser, utan jag visar bara honom. Och lilla systern är här också. Och så jag my gender fluid princess. Där det glittrar? Ja, nej, det är stall. Du ska in sen där, ut. Ut? Ut genom grinden, ja. Jag är uppe sin och go. Och sen här, där. Jag tror det blir den lättaste banan för det. Hon kommer bara tillbaka till Molands ridspår. Och hon bara gnäller. Ja. Okej. Okay. Okej. Okay. Så de kommer visa gröna liksom flaggor vart du ska. Du ser ju där. Okej. Okay. Så att kanske du fokuserar på att köra det här istället för att få... Men jag försöker. Det här är precis som att köra bil. Växla upp! Högre RPM! Oh, shit. Oj, oj, oj! Oj. Sakta! Det här var inte så... Habla! Det här var inte tänkt att gå så här. Okej, så... Öppna sinnen och gå. Jag skulle... Du är medveten om dina brister. Ja. Lite för mycket kanske. Möjligen att du fokuserar för mycket på dem i så fall. Men det är inte... Det jag just sa var inte ett av orden. Okay. Du avslutade tävling. Bra jobbat, din sopa. Oj. Du kommer inte slå mina tider om vi säger så. För du är inte lika snabb, tror jag. Har du hack eller? Nej. För det första har du en julsadel. Nej, Inte göra. Hur? Du måste... Nej. Okej. Okay. Gå fram till henne på vita hästen så kör du en till imorgon. Okej. Okay. Nu har du två ord kvar. Järnfis. Järnsläpp, menar jag. Du inte bara älskar djur utan du har också bra hand med djur. Ja. Det,
det vet jag, för jag har sett bilder. Alltså. Nej, det har jag inte. Men... ett till. Du behöver inte ha snabbast på banan. Oj, den var klubbmedlem tror jag. Okej. För de har liksom gul text på sitt namn. Okej. Okay. Ett namn. En sak till. När du väl vill krama så är det skönt att krama dig. Ja. Det var min sista nöd. Hedda Cold Hope, hur var eran uppväxt? Vänta, va? Ja. Vad var det första? Jaha, namnet. Ja. Jag säger alltid deras liksom namn. Ja, men det var en uppväxt. Ja. Läskig. För vi bodde i ett hemsökt hus. Jag skulle säga mer materiellt att både mamma och pappa antingen pluggade eller jobbade mycket, så då var jag tvungen att växa upp, och då så, alltså växa upp snabbare än många andra kanske, och då det kan vara det som gjorde att vi kanske fick lite stramare liksom förhållande till en början kanske, som sen blev bättre. Så bästa tiden. Jag försökte prata snabbare. Upp med kartan. Okej. Nu ska du till den blå. Den blå? Den blå. Den blå? Ja. Okej. Gud, hon tittar på mig och bara, vad har Elis på sig? Det mest fashionabla i hennes garderob. Oj. Tack så väldigt mycket. Men ja... Jag menar, ja, rätt som normalt. Vi underhåller oss själva mycket. Nördarna med Pokémon varje helg. Och Sailor Moon. Ja, herregud. Åh, Sailor Moon. Jag hade ju chans att träffa röstskådespelerskan. Ja, just det. Men den chansen tog vi inte. Oh, ja. Nej, vi var ju samma byggnad som den personen. Ja, men liksom... Vi höll oss nog till varandra, tror jag. Vi var alla väldigt blyga runt med människor liksom. Oh ja. Så vi visste... Och den var den fula hästen. Shit, jag åker åt fel håll. Jag menar skräp. Jag åker åt fel håll. Åh nej! Åh okay. Kevin! Åh! Oh, vad äckligt att hela skärmen blev röd. Ja, det händer varje gång man krockar och skadar hästen. Och se, hästen så, kan liksom dör. Åh, va? Vad säger du? Vad är det för brutalt? Ja, det finns en minikarta också. Vill ni att min syster ska pröva Star Stable också, så får ni gärna skriva på Instagram. Du kommer att göra det just. Nej, du kommer göra det med... Okej, nu gick det bra. Ja. Då blir det... Sökas koko. Jag är lite koko. Nej, men vi hade en... ekonomiskt stram uppväxt, men ja, ändå okej. Okay. Vi var ju inte fattiga eller någonting. Nej, vi kunde äta spagetti och köttfärssås ofta. Det var väl bara liksom, vi hade inte alltid råd att köpa dubbelsidigt toapapper liksom. Nej, okej. Okay. Jag menar, alltså, inte dubbelsidigt. dubbelsidigt sandpapper. Dubbelbladigt liksom. Strunt samma. Jag hade inte råd med finaste toapappret. Oj! Där fick ingen gå. Vad är nu vägen? Det hette min väg. Kevinvägen. Okej. Du tänker bara ignorera den. Vi är klara med den. Ja. Dinosaurus. Bet mig läpp. Go to hämtmat. Thai chili. Jag bor bokstavligt talat precis intill en sushibar. Du ska göra den banan, ja. Okej. Så det är min go-to. För jag behöver bara gå in dit. Och så hälsar vi. Ah, hej. Tjena. Det vanliga. Ja, ah, tack. Oh, shit, det knakar din hals. Nej, det var jag som knäppte med... Ja, jag tror du var käken i halsen. Jag bara, oh, gud. Vänta, va? Go to hämtmat.
Nej, du är redo, tryck på knappen för att starta tävlingen. Ja, men det är pilar över de här. Ska jag jaga dem alltså? Ja, du ska klicka på kaninen och jaga dem. Du får gärna rida över dem, för jag hatar dem. Okej, Oj! Vad ska detta simulera på riktiga livet? Alltså, uppdraget att kaninerna har lite såhär typ vårkänsla. What? Här går du undan. Så det här är den andra prestationen som jag har löst upp. Jag är kaninen. Gå till hämtmat alltså. Jag är inte så mycket för hämtmat. Nej, men... och det är bra att inte vara det. Gå till mat då. Är det favoritmat? Allt med pasta. Pasta är bra att äta innan man tränar. Mm. Bara tips från mig som tränar. Ja. Drömresmål. Japan. Mitt är Japan också. Fast jag skulle typ få panik där. Av allt folk. Då skulle du resa tillsammans med någon. Ja, för jag har liksom en tanke. Jag skulle vilja liksom börja söder. Och så gå uppåt. Och avsluta med att lära mig snowboard i Hokkaido. Det vore coolt. Yay! Jag gjorde det. Jag tror att han var en kanin. Nu stoppar jag honom i väskan. Jag tycker att jag kan gå och leka med dig. Fjärna, jag kan ta fatt med dem när du vill igen. Så du släpper iväg dem igen efter att jag har fångat dem? Ja, han är en djurvän, Kevin. Men varför ska jag ens... strunt samma. Det är som sportfiske. Kevin? Ja? Du gillar ju sci-fi. Ja. Och aliens. Ja. Visste du att det finns ett UFO i Star Trek? Va? Vart? Peka. Det är dit du ska gå. Okej. Okay. Så att... Personen har bara skrivit hitta ett UFO. Om jag pekar så hittar du ju. Ja, men gud, jag ska alltså kolla på kartan och säga att här ligger ett UFO. Nej, men jag kan ju säga att Är det där ett UFO? Nej. Det är är det där ett UFO? Men jag kan visa, det är det här området. Så norr här. Okej. Okay. Ja. Okay. Och det är inte liksom så här, wow, jag ser det igen, utan det är lite så här. Nej, det kan vara lite svårt att hitta liksom. Okay. Men vi svarar på frågor. Vilken fråga svarade vi på? Drömresmål. Just det. Det sa vi i Japan. Ja. Favoritspel. Apropå Japan, jag menar liksom alla liksom jag älskar liksom kulturen, naturen och Akihabara vore ju, det skulle man nästan behöva en hel dag och tre månadslöner för. Mm. Men jag skulle liksom säga, men själva maten och liksom känna in, ja, mer, alltså bara, alltså att gå på event och konvent, det är ju liksom en grej, men att vara i landet liksom, ja, det är ju wow. Och allting är så färskt där. Man ser när de färskt gör mat. Ja, men man ser när de gör mat. Det är fräscht. Mm. Vänta, Hollow Woods, skogen är ihålig för det är ett stort... Det är helt fel håll. Okej, okay. Jag tänkte att eftersom det är hollow så är det stort hål, den krater, där har UFO landat. Aha. Men du visste inte vad hollow var. Nästa fråga, innan jag skämmer bort mig. Favoritspel. Skämmer ut mig med? Favoritspel? Kan jag gilla Star Stable? Så döda det. Jag älskar det här. Nej, jag menar, jag har två svar på det. Mm. Alltså det är ju lite skillnad på vad som är favoritspel och vad som är bästa spelet. Ja, men ett spel som du har tyckt om att spela väldigt mycket. Fire Emblem Awakening, bästa, det är mitt favoritspel någonsin. Ja. Jag älskar det spelet. Det är kanske mest för timingen som du hade på mitt liv. Mm. Jag var väl kan jag säga deprimerad på din YouTube-kanal? Ja, alltså... Okej, jag var... Om folk är dryga i chatten, brukar jag liksom ta bort dem och blocka dem. Jag hade en väldigt svår period, om man säger. Och så hade jag förhandsbokat det
det spelet. Dels på en YouTubers rekommendation. Mm. Och dels på en utav mina bästa vänner. Och du håller ner högre. Jag gjorde det bara för att du skulle se från sidan, inte att du skulle springa dit. Okej. Okay, men du, ja, jag gillar hur du tänker. Just det, jag för hans bok är det på på ja, flera rekommendationer liksom. Folk som jag litar på, folk som jag... Du ska förmodligen inte upp dit. Det ska gå. Koko, kom igen. Nej, så väldigt bra spel liksom. Bara storyn är bra, grafiken är bra, gameplayet är bra liksom. Det är allting jag vill ha. Och sen mycket i storyn och karaktärerna resonerade med mig för den tiden. Okej. Okay. Jag gjorde området mindre. Videon behöver inte bli allt. UFO:n! Oh my god. Ja, vänta. Jag hade fel. Jag tänker jag zoomar in och bara dricker. Ja, men Fire Emblem Awakening är mitt favoritspel ever. Och jag kan prata, alltså jag har funderat länge på att skriva manus, göra en video, bara snacka hur mycket jag gillar det spelet. Nice. Men snackar vi bästa spel, Shovel Knight. Shovel, det... Lite mysigt. Törnen. men det dör inte hästen av, okej. Nej, hästen är tålig när det kommer till att liksom göra saker med den. Men att träna ner för ett berg. Så Shovel Knight är det bästa gjorda spelet. Ja, det tycker jag så. Ja, om man säger gameplay och allting. Det är så nära det perfekta spelet man kan komma in, enligt den här storebrodens åsikt. Mm. Och åsikt är bara en åsikt. Det är inte mer än det. Sen så jag har liksom gjort så här flera topp. Du kan rida in i dem. Okej. Jag har gjort flera så här topp 10 listor genom livet, så här bara liksom draftat bara det här spelet och det här spelet, och det har ju förändrats gång på gång liksom. Quiet. Jag behöver också vatten. Nej, så vad sa jag? En åsikt är bara en åsikt. Mm. That's it. Du behöver inte... Får jag vatten? Åh, vad gullig du är. Du spiller på mitt golv! Oops. Det är bara tag upp. Ta det ut. Ja, jag ska ändå dammsuga sen. Mitt favoritspel. Ja. Alltså... Star Stable. Ja, men Star Stable har gett mig många vänner. Och det är därför jag gillar Star Stable. Jag gillar inte, alltså, Star Stable som spel. Alltså det känns fel att säga, men alltså... Nej, men jag kan tänka mig att Star Stable kanske fokuserar mer på community och kommunikation mer än gameplay. Ja, men lite så. Alltså de har ju en intressant backstory och som fortfarande pågår liksom. Men hur roligt är det att springa runt i flera timmar och klicka på kaniner? Jag bara undrar. Ja, men det mer folket man har lärt känna så är det ju kul. Eller om man sitter och lyssnar på dina videor på YouTube. Nordic Couch Up. Jävla skamlösen, kom igen. Förlåt, jag borde ha förtjänat den rätten. Men favoritspel just nu, alltså jag tycker om att spela många olika spel. Just nu är det Ark Survival Evolved. För det spelar jag ju med några andra drakar och vi spenderar mycket tid tillsammans i det spelet. Så det är ju liksom online-spel. Mm. Ja, du har alltid varit mycket för online-spel. Ja, så jag har ju kompisar i Irland till exempel och i Norge och Finland. Mm. Alltså... Lite här och var liksom. Och det har jag ju tack vare online-spel, och det är därför jag spelar dem liksom. Var är jag någonstans? Jag har inte kollat på kartan på jättelänge. Nej, men du har kommit en bra bit. Uppe i bergen i alla fall. Jag måste komma ihåg att det här är inte Skyrim där man kan glitcha hästen. Det är inte Skyrim. Stanna häst. Jag har inte spelat Skyrim. Inte jag heller. Nu kommer ni hem och hatar mig nu.
Nej. Men ska du vara med nu? Benson 080 eller 080. Du får krafta. Kunde de inte ha sagt något coolt så här liksom bara kvarlämningar av civilisationen bip bop bap. Det är så de pratade i rymden. Bip bop bap. Benson 080. Mm. Hade ni någon tradition slash grej som ni brukade göra som små? Vi hade en nyårsfest och en sommarfest när vi bodde i ett större hus. Ja, det tycker jag så. Det var ju tradition. Nu ska du till ridhuset. Vänta. Men han kommer ju just ut. Ja, men... Det var allt. Jag skulle bara komma till UFO. Ja. Är det UFO? Det syns jättedåligt med näst. Så det är liksom den blå pricken. Där, okej. Okay. Ja, så ska du in och göra en bana. Okej. Jag fixar. Men tradition slash grej som vi hade tycker jag också var klockan... Jag kommer inte ihåg vad klockan var, men tidigt på lördagmorgnarna så kommer brorsan in. Nu börjar Pokémon! Och springer han till tvn, sätter på tvn. Och alla syskonen springer som in dit, tittar på tv. Och sen vi hade ju ett vardagsrum som hade dörrar inte vardagsrummet. Så mamma och pappa sov ju fortfarande. Så satt vi i vardagsrummet med stängda dörrar och tittade på Pokémon. Och Sailor Moon. Och ibland så kollade Disney vi på... Disney Dags! Disney World! Jag gillade Disney Dags. Oj, det här får vi se för jag kommer ihåg. Men det är lite som den förra, liksom, vad tycker du är roligast med spelet? Liksom? Eller vad har varit roligast? Filippa Moonbard, allergier och favoritmat. Jag kom fram till att jag är allergisk mot rabarber. Det som hände var på jobbet, en kollega hade köpt en rabarberpaj i matsalen. Och så vill hon bjuda lite. Och jag menar, när en sån tjej erbjuder en paj så säger man inte nej. Oavsett din preferens eller identitet. Du säger inte nej till paj. Men så timmen därefter så satt jag bara liksom så här va. Meeting calls. Offer paj, jag offer meeting calls. I offer me. men så liksom så här hes och hostar liksom och så på kvällen bara klir som fasen i halsen gjorde det liksom och så jag kunde inte sova den natten. Men Jesus. Så morgonen därpå så skulle jag ringa och då så hörde jag ju min egen röst bara: jag kan inte komma till jobbet idag. Och sen så sen när jag kommer till jobbet så här, veckan därpå så bara: jag tycker jag åt höger. Man går åt vänster. Okej, ja, i alla fall. Han visar vem som är boss. Du måste vara Alfan Kimmy. Alfan, din häst. Nej, stämmer. Så veckan är på oss. Vi trodde världen skulle gå under när du sjukanmälde dig. Så du ska dit ner, på andra sidan gallret. Okej. Jag rider igenom! Men där stod någon. Hej, hej! Försöker... Oj, gud! Utsiktsstupet. Så som hennes häst bara: vad gör du? När man vill se lite närmare. Jag är allergisk mot rabarber. Annars så äter jag nästan vad som helst. Förutom gröt och kroppkaka. Jag kommer döda dig. Alltså, oj! Eller jag kan inte hota folk på min kanal. Jag menar, jag kommer att dö på grund av dig. För jag kommer att inte äta och då kommer jag svälta. Så det är så jag kommer... Jag gillar tystnaden som uppstår. Det är så jag kommer rädda mig ur den situationen. Du har väldigt många allergier. Ja, så jag känner lite så här, det är hopplöst att rädda upp alla. För jag kommer glömma någon, eller så kommer jag säga någonting två gånger. Finns det någon mat som du tål som du inte tycker om då? Purjolök, potatis och soppa. Så potatis och purjolök, soppa? Ja. Jag måste laga den. Nej, jag är äckligt. Alltså, det är för fan spia.
Soppa är gott. Nej. Nudelsoppa? Det är ju bara... Det är ju nudelsoppa liksom. Ja, ah, okej. Men soppa är ju bara smaksatt vatten med klumpar i. Mjuka äck. Okej, okay, jag hjälper dig nu. Upp. Okej, okay, så jag kan inte... Jag kan inte kartan. Nej, upp den. Okej. Okay. Sen när du ser... Klickar jag på någonting? Nej, Kim! Du ska inte göra någonting här. Nej. Du är inte här i huset. Yay! Okej. Okej. Ja, så brukar jag göra på mina syskon när de går för långsamt. Och så går jag bakom dem så här. Och de bara, men jag är ingen häst. Och man bara, jo då, höger. Oh, den hästen kunde inte röra på sig. Och så följer du hela vägen. Okay. Det är en bit så du kan galoppa lite. Så potatis, purjolök och soppa. Favoritmat är lasagne. Dö. Jag brukar säga hamburgare bara för att få en sån fråga ur världen. Men... Det går ju variera vad man har på burgare. Ja, men jag tänker något mer kreativt kanske. Det är väl kreativt. Man gör hamburgare själv med brödet och allting. Jo, för sig, jag säger... Höger! Jag säger en... Höger nu! En hawaiiansk hamburgare med ägg. Så det är ananas och ägg. Okej, när du kommer innanför den där porten där så vill jag att du tar vänster. Det är en liksom... En G-wagon. Det finns en... Hej! Där. Jag vet att du ställer dig någorlunda i mitten. Okej. Mitten är här! Typ. Okej. Nu håll ner högerknappen när du är framför hästen. Så ja. Tryck en gång på W. Vad heter den här gångarten? Får jag också svara? Ja. Skritta. Jag skulle precis säga skritt, men jag trodde först att det var steget upp. Vi skulle ha något så här typ att ni får poäng för varje rätt svar och sen syskonet som vinner får liksom köpa häst åt mig. Va? Vinner det? Nej. Inte köpa häst. Okej, okay, en till. Och från sidan. Vad heter den här gångarten? Tidan. Bra. Är detta trav? Ja. Då okay. Joggar hästen. Okej, okay, okej. Okay. En till. Är det galopp då? Ja, en speciell sorts galopp. Den tar ju inga långa steg. Hoppgalopp. Kort galopp, ja. Korrekt. En till. Jag tycker hopp. Spränggalopp. en till. Långgalopp. Det där är vanlig galopp. Aha. Och sen efter då är det bara att hästen springer för att man ska vara snabb i spelet. Och sen och sen dör hästen. Tryck på X. X. Kolla. Oj, varför sliter du hästen för? Det sa ju åt nej, mig. Nej, jag sa åt dig att trycka på X. Jag gjorde ju. Jag tryckte ju på X och så nu knappar jag lite så det är lugnt. Just like any other, vad är ditt hästigaste minne? Jag följde med dig till stallet en gång. Ja, just det. Jag minns inte vad jag såg, men jag minns att jag var där. Det gör jag också. Och det jag minns mest var liksom bara, alla hästar var liksom... Du kan gå in i andra delen. Okay, alla hästar var liksom vända liksom med... Vad säger man? Mule mot gången liksom. Ja. Förutom en som var liksom vänd åt andra hållet då. Det var lillan. Och så bara, aha, okej. Okay, den ville väl liksom inte... Bli störd. Eller bli klapp eller någonting. Och sen så hör jag bara... från den hästen. Det är det jag minns. Det är mitt hästigaste minne. Jag pratade med henne med utrustningen. Okay. Och så får du välja vilken av de tre du vill köra. Och så mitt hästigaste minne är en... Häst som fiser. Ja. Riktigt jävla brak var det. Alltså ett minne jag kommer att tänka på, jag har en hel del. Det var när jag var i en sån här alltså speciell grupp. Det var jag och en annan liksom. Vi fick lite så här. Alltså vi var ingen stor grupp innan, men gruppen blev liksom så här. Mindre? Ja, alltså folk slutade och sådär. Så det var bara jag och en till.
Den andra dök inte upp, så då sa vi att men vi tar ut i ritt. Bara att jag var den enda av tre stycken som hade häst. Så de andra fick liksom pulsa i 2 meter snö. Och de gick framför mig på hästen. Wow. Så jag och hästen var liksom såhär, men vi tar det lugnt, vi skrittade, vi stressade inte någonting. Och de framför bara, åh, vi kanske skulle tagit oss varsin häst också. Ridlärare tror att de är människor. Alltså var det inte ridläraren, utan det var hennes man som inte kan något om hästen. Men det var ju en bra man då som ja. Hängde på i alla fall. Vi har svarat på den. SSO Windrider favorit färg. Blå. Mörk. Shit. Oh min gud. Vänta. Har inte sönder mitt tangentbord. Jag tror det räknades. Ja. Yes. Du ser liksom failade, så står det så här, "Åh, du klarade det inte. Vill du börja om?" Oj, hästen. Men det är som så racespelen, du ser pilarna liksom. Okej. Favoritfärg är mörkgrön. Favoritchips, jag äter inte chips, och det blir nachochips med salt. Ja, jag har samma svar där. Men jag gillar ostnachochips. De är triangel. Vi ska inte prata med folk. Du kan få köra en till, det var kul. Oj, nu blir det humpan. Det var inte trevligt. Men jag, vi ska inte ta kort med dig. Det här är en barnvänlig kanal. Favoritgodis. Jag gillar allt som är lite så här typ. Alltså inte surt som man bara, men det ska vara lite så här karamellaktigt typ. Jag äter inte godis. Jag har blivit duktig på att säga nej till godis. Men favorit är den här twist-påsen. Ja, den får du ju varje jul. Ja, det är en tradition. Oj, vilken överraskning. Annars så har jag bytt ut liksom så här godis mot proteinbars. Det är mycket bättre. Fast det beror på det. Skitsamma, jag orkar inte. SSO Tuva Queen Street, sommar eller vinter? Vinter. Vinter. Åh nej. Of course Silverfeather till Elise. Favoritbana i SSO. Star Stable. Jag tycker online. Står O-et för online? Ja. Okej. Okay. Jag undrar. Jag gillar Marlies bana, men jag har inget emot Lorettas bana heller i Moland. För den är inte överdrivet lång, den är inte svår. Och man kan liksom skritta igenom den, för det är så lång tid mellan varje checkpoint liksom. Jag gillar den med kaninerna. Skojar du? Nej. Eller jo, det menar jag. Till båda. Var ni mycket tillsammans så små, eller var det mer syskonkärlek så ni bråkade så fort ni såg varandra? Blandning. Ja, jag skulle säga att det var en hälsosam blandning. Ja. Kanske den tredje med. Okej. Men gud, de kan ju inte ta kort med dig när du ser ut som du gör. No offense. Förlåt mig, men det här är den finaste outfiten det här spelet någonsin har sett. Oj, oj, oj. Hailey Green River, hur skulle ni två göra för att överleva en zombieapokalyps? Det är ju bevisat att communities är the way to go, liksom, så... Nej! The Walking Dead har fel. Alltså rent alltså för människosläktets överlevnad så är communities the way to go. The beauty community. Oj, oj, brrr. Okej. 10, 9. Jaha, så det är mellan varje checkpoint. Ja, okay. Ja. Tar man förlåt till på sig, då ska man inte vara med. Då är det en loser. Nu, Kevin. Jag bara säger som det. Men community, alltså att lära sig leva tillsammans. Ja, vi skulle samla på oss massa konserver. Konservburkar och liksom allting. Och vapen. Och vi skulle inte ge Kevin en häst. Jag hade ätit hästen. Nej! Liksom, det är hästen eller det är jag. Hästen hade ätit upp mig om den hade kunnat. Brutalt.
Nej men jag hade varit vapenkillen. Hon vill nog säga hej. Men vi måste, ja. Sorry, men vi försöker göra en show här. Ja, okej. Okay, nu ska du. Det här blir en lång resa. Okay. Så du får använda transport. Men det blir roligare om du inte gör det. Du ska hit ner. Wow! Dit. Till missfall. Mistfall. Mistfall. Okej. Okay. Ja, så det blir en jäkla resa. Du får springa nu. Vad vill du helst bli jagad av? Zombies eller spöken? Zombies. Vadå, hur blir man jagad av spöken? Men tänk dig att du... Ett Scooby-Doo-spöke, tänker jag mig då. Liksom så här med lakan. Som man kan se, liksom. Oj. Jag visste inte man kunde ta sig upp den. det kunde man, visste. Eller? Ja. Hallå? Ja, kom igen. Skyrim glitch. Yeah! Mm. Jag måste ta den ner också. Shit. Jaha. Det är en tävlingsbana här, så jag brukar bara risa igen och springa härifrån. Men jag hade föredragit zombies, för jag kan se en zombie och jag kan döda en zombie. Ja, du tänker så. Liksom. Men jag tänker, det finns ju en film, jag kommer inte ihåg vad den heter nu, men då är det ju en tjej. Ja. Som har, men, förlåt, bara, hästen bara driftar bara. Och du ska se, alltså, om du kommer hit vid jul och de har julbin kvar, då ska du få rejsa på is, alltså. Jäklar. Vi kan göra en part 2 utav det här. Ja. Men alltså, det finns en film som är typ, om det är någon tjej som har något spöke efter sig och ingen annan ser ju spöket förutom hon, så allt tror hon är liksom galen. Och spöket kommer närmare och närmare. Och för att föra över spöket så är hon tvungen att göra det via intercourse. Och hon gör det mot sin pojkvän, och pojkvännen dör. Och sen går spöket emot henne igen. Så hon måste liksom ha intercourse för att bli av med spöket i all oändlighet. Jobbigt. Vad fan? Och den hon har det med dör. Ja, om de låter spöket komma nära. Välkomna till CV Glade slott. Tack. Eller Baronessans Boulevard. Okej, okay. Det var inte riktigt jag ville. Jag tänker bara på Green Day slott, Boulevard of Broken Dreams. Jättebra låt. Jag gillar Green Day i Sintlandsfilmen. De dör ju, Kevin. De dör ju. Ja, just det. De spelar Titanic på fjol. Det är jätteroligt. Hej, Dorran. Hoppas du uttalar det rätt. Hur ser eran drömdag ut? Årstid, vart är ni? Alaska i en hundsläde. Jag fick en liknande. Med norrsken. Och en mysig kar eller kvinna. Med varm choklad. Jag hade något liknande där faktiskt. Följ mig. Okej. Jag hjälper dig lite. Främst för att det är liksom, jag tänker mig liksom vinter, en sån här timmestuga. En brasa. Ja, precis. Min brasa. Liksom brasa tillsammans med, jag säger partner, men i mitt fall så hade det varit en kvinna. Ja. Liksom, vi sitter fortsätt. Okej, vi sitter i pyjamas och läser böcker och säger absolut ingenting. Jag älskar när det är så här. Man kan sitta tyst, men man umgås ändå liksom. Ingen sån här liksom. Lite som jag med lilla systern. Ja. Bara här och umgås. Det är trevligt. Jag önskar jag kunde filma henne sån som du tror. Undrar om din röst kommer med på micken här. Väldigt lågt. Okej. Så den bilden liksom. Årstid, vinter, ja. Så. Siri Silverside, vilka är era topp tre länder? Länder? Ja. Jag har bara varit i Sverige, Danmark och Frankrike, så det är väl de tre då? Jag har varit i Sverige och Tyskland. Ja! Förlåt mig och alla som gillar Star Stable.
Eller förlåt mig till alla som gillar Star Stable. Du ska inte be om ursäkt till min häst. Jag menar. Stackars koko liksom. Det är inte epona, det är lugnt. Förlåt. Jag gillar det koko. Jag har bara varit i Sverige och Tyskland. Ja, men jag tänker ta topp tre länder som liksom. Ska vi åka till Irland och Japan? Ja, Japan har jag sagt. Jag tänker med Italien också. Alaska. Jag säger Irland, Japan, Alaska. Alaska är en stat. Ja, men skitsamma. Det ligger någonstans. Det ligger i ett land. Höger! Okej. Jag hade tänkt att ta höger faktiskt. Höger, över bron. Okej. Sen tar du höger när du kommer till andra sidan. Okej. Oj, gud. Jag sitter med en kniv bara. Jag skulle nästan vilja göra världen, för det finns så många fantastiska kulturer att lära sig från. Ja. Jag menar, jag skulle liksom vilja besöka tempel och sånt där liksom. Höger. Jag tar inte höger. Ja. Jag behöver ingen karta. Du behöver mig. Jag behöver ingen GPS. Sneaky Dragons Lover. Gröt i håret eller hår i gröten? Gröt i håret. Hår i gröten, för jag hade inte tänkt att äta gröten i alla fall. Men jag tänker det är lätt att tvätta håret liksom. Gröt kanske är jättebra för hårbotten. Och jag tänker att jag äter inte gröt, så då kan jag lika gärna spara på grötet i håret liksom. Mm. Då har jag en ursäkt att bara slänga gröten. Of course, Alberto. Tänker att det blir en zombieapokalyps, vart gömmer ni er? På en säker plats. Wow. Jag menar, jag skulle inte vilja gömma mig. Jag hade ju velat liksom. Take me. Nej, inte så heller, men liksom bara uppleva mina så här pojkdrömmar liksom, att vara en superhjälte i ett TV-spel liksom, bara come at me. Liksom. Jag tänker bara på Zombieland när du sa så. Okej. Jag vet. Men liksom annars liksom bara så långt bort ifrån zombierna som det går. Vad säger man som alla zombies? En zombie, flera zombies. Ja, men så långt ifrån alla zombies det går liksom. Mm. In i tunneln bara. I tunneln. FP Sneaky Dragons. Säg det namnet igen. FP Sneaky Dragons. Okej, okay, jag hör något annat, förlåt mig. Drömresa har vi sagt. Ja. Favoritkatteros. Det finns katter jag gillar, annars gillar jag inte katter. Jag är livrädd för katter. Fast jag tycker Heli Birma är lite såhär mysiga. För vi har en som brukar vara i vår trädgård som jag brukar gå och hälsa på. Jag gillar katter som vill gosa. Fast det är inte en ras. Hur kan du vara så underbar? Men, jag är bara mig själv. Ja, men ibland behövs inte mer än så. Oj, nu är vi på en äng full med blommor här. Nu är vi i lyckolandet alltså. I spelet eller i tankarna? Kolla på blommorna, Kevin. Kolla på blommorna. Titta på blommorna! Titta på gula! Inte när du säger det så, då vill jag inte titta på blommorna. Du kommer krocka nu. Jag har inte sagt att ni. Inte med flit, det är ju den automatiskt. Jaha. Jag kanske visste att så. Eller så kommer jag mot någon kan. Vänta, är vi fortfarande. Just, varför är du så underbar? Men var du själv så hittar alla bra människor dig. Ja. Och vill vara med dig för den du är. Jag kan säga, okej. Om en timme behöver jag kidnappa dig. För du ska köra championat. Emmy Slowhold! Hej! Du får se mitt namn. Ja. Till din bror, bästa med Elise. Det har vi svarat på innan. Ja. Det var pinsamt! Har vi sagt? Om din bror får göra en egen häst, hur skulle den då se ut? Åh, det skulle vara brinnande hovar och sådär. Va?
Fast det är Galloper Thompsons häst. Han kommer bara med halva. Nej, men... Vad då, som att jag skulle designa en häst? Ja. Den här var blå och simpel. Helt blå. Inte svansen och manen, kanske. För jag har en blå häst i stallet. Ja, men det är inte min häst. Du ska vänster här framme. Favoritmåsarsvara. Din brors favorithäst IRL? Jag känner jag kan inte tillräckligt mycket om hästar för att svara på den frågan. Men jag gillar hästar. Jag gillar djur. Så. Ja. Om du fick göra en katt tillsammans, hur skulle den se ut då? Va? Vi ska göra en katt. Okej. Liten. Grå och randig. Och special. Ja, långsvans. Yvig svans. Som en räv. Åh, du ska höger upp här. Och vilket fiskast jag fick. Glassen kostar glassen. Vilka underbara användarnamn alla har. Glassen castle glass. Va? Eller kastellglass. Förlåt. Du ska köra första eftersökningsbanan. Det är orientering. Så du kommer se gula prickar på din karta. Okay. Som du ska hämta. Eller orange är de. Okej. Om ni skulle vara ett djur, vad skulle ni vara då? Människan är ett djur. Gud, vad du tråkig. Jag vet, men... Okej. Nu förstår jag den lite mer. Upp där, va? Ja. Okej. I sängen. Hade jag varit djur, hade jag förmodligen... Baserat på utseende så hade jag nog varit en björn eller någonting. Där är den. Men jag hade varit... Okej. Jag visste inte att det skulle klicka. Det är som kaninerna. Okej. Men jag hade velat vara en kiwifågel. För de kan inte flyga, men de ser helt okej med det. De ser ut att vara helt okej med att inte kunna flyga, liksom. Upp till höger. Jag ser den. Jag hade varit någon form av hund. För jag är lojal. Jag har inga problem att ensam hemma hos Löa. Och jag älskar att sitta och gosa i soffan. Men inte när det är varmt. Nej, då ska folk låta bli mig. Du måste ut på vägen igen. Den här vägen? Nej. Vart tog vägen? Upp där och sen hur? Alltså du måste liksom... Okej. Det finns bara en väg. Okej. Jag hatar mistfall. Okej. Eller hatar ett starkt ord. Men det finns mycket jag ogillar. Som den här utmaningen som jag tvingar min bror att göra. Instagrammare. Om ni skulle veta när ni har er sista dag och det är imorgon, vad skulle ni göra? Vem skulle ni berätta då? Jag skulle berätta för alla att hej, hallå, jag finns inte imorgon. Men ni hittar mig på Teamspeak. Godnatt. Jag vet inte. Jag hade väl skrivit någonstans att men jag kommer inte finnas imorgon. Jag menar, ni som vill komma umgås, gör det. Ta med egen mat. Jag menar, jag... Och skriva, vad heter det? Memoar? Nej, vad heter det? Alltså, vem som får vara mina grejer? Ja, testamente. Ja, du skulle få mina riskakor. Hur många riskakor har du? Två paket. Vad fan? Får jag ditt Star Steam-konto? Nej. Nej. Jag har fler än ett konto på Star Steam. Så jag ska få ett av dem. Ett av spökontorna. Jag försöker leva så jag inte ångrar någonting, liksom. Så jag hade liksom inte ångrat sådär, liksom. Kom igen. Prata med Alonso. Kom igen, yeah. Okej, nu ska du hitta ett annat ställe. Okej.
Du ska dit. Dit? Ja, och du ska köra banan så, som är vid den blå. Okej. Okay. Jag vet inte vad jag hade gjort. Jag tror att jag hade velat hitta nu är det här väldigt mörkt. Jag hade velat hitta ett sätt som jag är okej att dö på. Jag menar, jag tänker inte dö bara för att någon har bestämt det. Okej. Okay. Jag tänker om Thanos kommer bara... Fast det hade varit coolt om Thanos hade bestämt att dig, specifikt dig, ska jag döda. när du uttrycker dig så... Men... Det är väl liksom jag hade inte tagit självmord eller så, men liksom spindel, jag bara, nej. Liksom jag hade velat göra något som är väldigt stort för mig eller för personen. Jag hade velat det här inte var frågan det handlar om. Men om jag hade vetat att jag skulle vi pratar om en ödla. Vi pratar om dig. Vänta, jag tror att det är fel väg. Ja. Oj, jag vill kolla på utsikten. Den är fin. Frågan var om jag visste att jag skulle dö imorgon. Mm. Jag hade velat dö samtidigt som jag räddar någon. Så du ska försätta någon i fara och sen rädda dem? Jag menar, jag har inte bankat ut detaljerna liksom. Nu säger du inte vad jag gjorde nu, men det är faktiskt bra att ni inte gjorde. Ja! Okej. Okay. Horse drifting! Déjà vu! Nej, jag hade inte försatt någon i fara. Nej. Har du hittat någon som var i fara och så bara, I'll save you! Du har det innan du hinner rädda dem. Nej, men min död hade lett till att jag räddade dem. Okay. Typ. Det här är inte särskilt genomtänkt som ni kanske märker. Nej, men det blir så när man får frågan och ska svara direkt, blir man ju så här, första bästa. Sen när man tänker på det så är det lite mer så här, jag ändrar mig nog. Samtidigt så... Om det hade funkat... Jag tyckte det var creepy för en likadan pony med nästan samma outfit ställde sig sådär som en pony innan ställde sig för bara någon vecka sedan på exakt samma ställe. Ah, det kanske är en bot. Nej, det finns inga bots. Det finns bara spelare och NPC:er. Ah, de säger det. Okej, okay, jag hjälper dig Kevin. Ring hem. Okej. Okay. just det. Mejla din idé att Thanos dyker upp framför mig och bara du. Och jag bara vad kan jag ha gjort som har liksom fått honom att lägga märke till mig? Så du ska... Jag forskar om cancer. Vad vill du mig liksom?